Hej, Annika Ekengren heter jag och jag är chef för Svenska kyrkans förskola här i Gävle. Vi har 4 mindre förskolor vilket innebär att hålla barn besedda för den de är. Förskolorna jobbar miljömedvetet med hållbar utveckling utifrån ett koncept som Håll Sverige Rent har tagit fram. Alla våra förskolor är grönflaggade. Viktigt för oss är att alla barn på förskolorna känner sig värdefulla. Låter det här som en förskola för dig och ditt barn så är du välkommen att höra av dig.